Det första gången. Hej, jag heter Mustafa och jag går i Al-Prep. Mitt namn är Abdullah och jag går i Al-Prep. Hej, jag heter Ben, jag har gått i Al-Prep. Hej, Ahmed heter jag, jag har gått i Al-Prep. Hej, jag är Ahmed och jag har gått i Al-Prep. Det är jag, Amr Dalat, och jag har gått i Al-Prep. Hej, jag heter Ahmed. Vi har gått i Al-Prep. Hoppas att ni alla här inne har haft ett bra år. Jag tänker nu berätta för er vad vi i Al-Prep tänker om det här året som varit. Vi kommer från olika delar av världen. Vi har många olika erfarenheter, språk, religion och kultur. Vi var inte lika. Vi hade olika tankar och olika drömmar. Ibland var drömmarna enkla, ibland svåra att uppnå. Men allt är inte olikheter. Vi har enlighet. Vi har alla flytt från kriget. Vägen från kriget har för oss alla varit mycket svår. Men just nu är vi här tillsammans under Sveriges flagga. Vi har kämpat för att komma till den här skolan. Många av oss kom själva hit, utan familj. Men när vi kom hit var det lärarna som stod och höll upp dörren för oss. Vi minns speciellt Tordes välkomstdag första dagen. Om hur svårt det var att komma in från Sebro folkhögskola. Men vi hade kommit in. Torre och all personal här. Sen den första dagen hälsat på oss i korridoren. Och vi har inte kunnat känna oss ensamma. Personalen har inte bara hälsat på oss. De har kramat oss när vi var i ledsna. De har hjälpt oss med svåra skoluppgifter. De har hjälpt råd om privata svårigheter. De har stött oss när vi behöver det. Vi har fått ny extra familj med henne som mamma. Och Leif som farfar. Med henne som mamma och Leif som farfar. Dessutom vår svärmor Lena. Och våra stora syskon assistenterna. Omtänksamheten har också varit stor hos matpersonalen. Vi har fått kyckling istället för flest och fantastisk kebab. Vi har utvecklats tillsammans med andra kursdeltagare i olika grupper och i olika sammanhang. Till exempel när vi lamrade slalom i Kopparberg och fått lyssna till värda berättelser i aulan. Vi har lärt oss mycket. Vi har nog det svenska språket gemensamt. Och den viktigaste lärdomen under det här året har varit att alla människor är lika mycket värda. Den här skolan har hjälpt oss att bli etablerade i Sverige. Bland annat med många nya vänner vi fått här. I framtiden kommer vi att sakna många saker från Felixbro folkhögskola. Personal, assistenter, lärare, biblioteket. Vi kommer att sakna er alla. Vi hade inte klarat oss utan er. Tiden har gått väldigt fort. Det är kanske därför det har varit så svårt att hålla det. Ett extra tack till Johan som lärt oss att komma i tid. Vi drömmer nu om att ta studenter, att läsa på universitetet, att skaffa jobb, att lära känna fler människor och att bilda familj. Felixbro folkhögskola har hjälpt oss en bit på vägen mot dessa drömmar. Drömmar som vi trodde var omöjliga för några år sedan. I kriget finns inte plats för drömmar. I krig förstör människor. Felixbro folkhögskola laggar dem. Tack så mycket.